I den här uppgiften så ska jag A. tala om hur stor effekt den här motorn utvecklar när bilen håller 80 km i timmen på planmark. Och då tänker jag lite grann vad som händer när jag förflyttar mig på ett plant underlag och hastigheten inte ökar. Bilen, den drivs ju av en påskjutande kraft och den kraften kommer från motorn. Och när den här påskjutande kraften eller framåtdrivande kraften verkar under en viss sträcka så utför jag ett arbete då, eller motorn utför ett arbete. Eftersom den här hastigheten eller farten på bilen inte ökar eller minskar så måste det finnas en kraft till som verkar på bilen som har motsatt riktning till den här pådrivande kraften. Och den kallar jag då för bromsande kraft. Och den kommer ifrån friktion och luftmotstånd på bilen då. Och den här bromsande kraften, den kommer att verka då på lika lång sträcka som den pådrivande kraften gör. Och eftersom att krafterna var lika stora så kommer bromsarbetet att bli lika stort också. Så då vet jag det jag behöver för att kunna lösa den här uppgiften. Och då går jag till början av uppgiften där jag får veta det att när den här bilen rullar med avslagen motor utför en backe med lutningen 3 grader så håller den en konstant fart på 80 km i timmen. Så då tittar vi på energiprincipen som säger det att energi kan inte förstöras utan bara omvandlas. Och när bilen rör sig från toppen av den här nedförsbacken till botten på den här nedförsbacken så har ju bilen förlorat lägesenergi, potentiell energi. Och eftersom att den rörelseenergi som bilen har inte har ökat eller minskat när den åker ner för backen här så har energin som frigörs här gått åt till bromsarbete när bilen åker neråt här. Så jag kan skriva så här att bromsarbetet är lika stor som lägesenergin här. Och det är detsamma som mgh. Så jag måste beräkna höjden på den här backen för att ta fram det här bromsarbetet, hur stort det är under den här sträckan här. Och då väljer jag en sträcka här och nu tänker jag mig en tänkt nedförsbacke som har längden 1 mil här. Så jag åker 1 mil med den här bilmotorn avslagen i nedförsbacke med lutning 3 grader. Det vill säga jag åker 10 000 meter. Då kan jag beräkna höjden H här med hjälp av sinus. Sinus för vinkeln, jag skriver det här. Sinus för vinkeln 3 grader är detsamma som motstående katet, alltså H, delat med 1 mil, alltså 10 000 meter. Och det här betyder att höjden är detsamma som 10 000 multiplicerat med sinus 3 grader. Nu kan jag räkna ut bromsarbetet då. Broms som var lika med lägesenergin som lika med mgh. Mgh som var då lika med bilens massa som är 1200 kilo multiplicerat med 9,82 multiplicerat med höjden som är 10 000 multiplicerat med sinus 3 grader. Det här då tar jag och slår på räknaren. Det jag måste vara särskilt uppmärksam på det är att miniräknaren har vinkelmåttet grader så att den inte är ställt i radianer utan vinkelmåttet måste vara grader. Och göra den här beräkningen så får jag den till 6 167 269 joule. Alltså 6 167 269 joule. Så det är bromsarbetet som utförs under
en mil här. Och det här bromsarbetet då, så jag skriver då bromsarbetet, är lika med motorns arbete, alltså det pådrivande arbetet. Så det är alltså tillsammans som, ska vi kalla det motorarbetet. Så. Och det här motorarbetet, det kan vi kalla för WM. Så vi får alltså att WB är lika med WM, motorarbetet. Och det här motorarbetet då, det är ju så där stort. Så då tittar vi på effekten här. Effekt P är lika med energi genom tiden. Och det här motorarbetet, det är ju den energi som motorn har levererat när den här bilen färdas med farten 80 km. Så när jag tittade på motorn avslagen så fick jag ju fram det här bromsarbetet. Och när jag färdas på en rak sträcka så här, så kommer bromsarbetet att vara lika stort som det här motorarbetet. För annars så skulle bilen öka eller minska sin fart. Så därför har jag det här sambandet. Och jag kan använda mig av WM istället för E här. Så då är frågan, hur lång tid tar det för bilen att färdas en mil? Så tiden då, bilen färdas 8 mil på en timme, färdas ju med hastigheten eller med farten 80 km i timmen. Så en mil, det tar då en åttondels timme. Så jag har en åttondels timme. En åttondels timme kan jag göra om till sekunder genom att ta en åttondel och multiplicera med 3600. Så får jag 450 sekunder. Sådär. Så då får jag att motoreffekten P är lika med då 6 167 269 delat med 450. Och det här då blir ungefär 13 700 joule per sekund. Det vill säga 13,7 kilojoule per sekund. Och joule per sekund, det är detsamma som watt. Så det här är då 13,7 kilowatt. Det är alltså motoreffekten. Sedan har jag B-uppgiften. Och i B-uppgiften så ska jag beräkna hur många liter bensin förbrukas varje timme. Ja, en mil tar 0,75 liter. Och färdas jag 8 mil så förbrukar jag 8 multiplicerat med 0,75. Det vill säga 6,0 liter bränsle. Och i C-uppgiften så är frågan, hur stor är motorns verkningsgrad? Så i C-uppgiften. Sådär. Så vet jag ju det att motorarbetet som bensinmotorn utför under en mil, det är så där stort. Så jag vet alltså M är lika med 616 7269, sådär, joule. Det här är detsamma som energi nyttig. Det här är ju den nyttiga energin som bensinmotorn levererar. Det är den jag kan använda, energin jag har använt för att föra bilen framåt. När jag har gjort det så har bilen förbrukat bränsle. Så jag har tillfört energi i bränslet. Så är tillförd här. Det är ju då 0,75 liter bränsle.
Så jag har tillfört 0,75 liter bränsle. Varje liter bränsle väger 0,8 kilogram. Jag får i uppgiften att densiteten är 0,8 gram per kubikcentimeter. Och 0,8 gram per kubikcentimeter är detsamma som 0,8 kilogram per kubikdecimeter. Och en liter, det är en kubikdecimeter. Alltså tar jag 0,75 multiplicerat med 0,80. Nu har jag fått fram hur stor massa, hur mycket bränslet väger. Och sen så får jag också veta det att 1 kilogram har energiinnehållet 44 megajoule. Så då tar jag och multiplicerar det här med 44 gånger 10 upphöjt till 6. Så då får jag det här då till 26,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 6 joule. Så det här är energi tillförd. Och verkningsgrad är detsamma som energi nyttig genom energi tillförd. Så då får jag 6.167.269 dividerat med 26,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Och det här är detsamma som 0,233 som är då ungefär detsamma som 23%. Så verkningsgraden som den här bensinmotorn har är 23%.